Och det känns nästan lite hotfullt. Hej! Du har fått att filma här, hej! Jag undrar alltså de skriker att man ska stänga av kameran. Varför då? Varför måste vi stänga av kameran? Stäng av kameran nu, för helvete! Varför ska vi stänga av kameran? Och så kom det fler och fler. Och plötsligt så var jag ju helt omringad. Vi filmar inte er! Nej. Får vi inte filma mig? Nej, inte här, där vi står Du kan inte filma här, ni får komma och filma på morgonen och sådana bittar. Han har på kameran! Jag sa till dig nej. Stäng kameran! Det började med 2, sen kanske var 3, 4, 5, 6. Ja, de var 8 stycken och stod runt omkring och var väldigt tydliga med att sticka härifrån. Det kan vara var som helst, men inte här. Det här är vårt område. Vill inte säga på området. Filma utanför. Bilen, kör här. Bilen, här är det nya Christiania. Förstår du? Vi har våra regler. Vi är inte i Sverige här. Jag kände ju att han var i full kontroll. Och det var han som bestämde. Han bestämde vad som skulle hända nästa minut. Och sen då när de tittar ner på mina skor och säger, så är det en av killarna som säger: kolla, hon är snut. Titta på skorna. Vi vill inte filma er. Kolla hennes skor, hon är snut! Kolla hennes skor! Du är snut, eller Hej, tyst! Ta käften! Lyssna, du vill inte ha polisen här. Nej, absolut. Nej. Och vi är inga poliser, men det är okej. Skitsamma, bara filma inte här. Bara om ni kan gå härifrån. Okej, fine.